välkomna till den andra halvan av detta bingolotto. Och Bert har övat hela pausen på hoppa hulle. Vi får ta det med en gång, så är det överstökat. Ja, vi tar det, för att det är ju ungefär i klass med Osbergs sång. Ja. Jag går omkring och skräpar och har mycket, gör mycket att göra. Jag undrar om det händer något spännande idag. Jag pillar mig i näsan, allting är en salig röra. Man måste koppla av och ge folk vad de vill ha. Hoppa hulle, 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 hoppa hulle, hulle, hoppa pa. Hoppa hulle, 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 hoppa, hoppa, hulle, hulle, hoppa pa, pa, pa. Det var allt. Jag uppträder inte normalt sett, utan jag får väldigt mycket betalt och då är jag lite mer förberedd faktiskt. Då har jag någon som står bakom och sjunger och hjälper mig. Vi måste protestera från orkestern här. Det var en väldigt intressant version. Kan vi ta den i takt? Nej. Helvete. Jo då, då kör vi. Nej, det går inte. Det bästa tycker jag är att Bert själv säger att han uppträder inte i normala fall. Vi är väldigt glada över att... Jag har jobbat mer med artister istället. Det är lättare. Ja. Nej, det är väl... Det är väl. Men det blev en ganska stor hit ändå det här. Det visar att vem som helst kan göra en skiva. Mm. Nej, ja, men det är ju alldeles rätt. Det är fint att du bjuder på, sig, på dig själv. Jag är bara lite ledsen att du gjorde det. Vi håller på fram till 20 ikväll.